Hejsan och välkomna till Mästerverkstan. Idag har vi en Golf MK7 TDI 2015 års modell på lyften. Den har börjat plinga och säga till om att den vill ha en inspektionsservice på instrumentbrädan. Så det ska vi göra idag och vi ska även göra ett oljebyte på den. Och när det gäller oljebytet så kommer jag ge er ett riktigt bra tips när det gäller filtret på de här bilarna. En inspektionsservice enligt Volkswagen och Audi, kanske några fler som har det, är en service förutom just oljebytet. Så det de gör är att gå igenom bilen och tittar på kylarvätska och fyller på spolarvätska. Går och kollar alla bromsledningar och däcktryck. Jag gör såklart det här själv i verkstaden. Men man bör känna till och veta om att har man garanti på bilen så gäller det att göra det här på en verkstad. Och sen finns det lite olika steg på garantierna. Så att vill man vara riktigt säker så är det Volkswagens egen verkstad som ska göra det här. Den här bilen har jag ingen garanti kvar på längre. Men under tiden jag hade garanti så lämnade jag faktiskt in bilen för servicer och inspektioner. Och jag kan säga att det lönar sig för de sista månaderna. Innan garantin löpte ut så slutade vår ena bilnyckel att fungera. Så då fick de trixa och latcha lite med det som hade blivit jättedyrt för mig själv att behöva betala. Men överväg det här och jag skulle råda er till att har ni garanti kvar på bilen så lämna in det här jobbet. Men har ni inte garanti kvar och ni känner att ni klarar att göra ett oljebyte och en liten översyn på bilen så tycker jag verkligen att det är värt att göra det här själv. Det tar inte speciellt lång tid. Och just den här inspektionsservicen så kan man tänka sig lite som en besiktning. En vanlig bilprovning. Med några extra kollar där till exempel på kylarvattnet då. Hur kallt, hur många grader det tål och man ska fylla på lite spolarvätska och så. Och även fast ni gör det här själva så är det bra att skriva i serviceboken vad ni har gjort. Och kanske vad ni tänker göra nästa gång. Om ni hittade någonting som inte var akut eller så. Till exempel i min bok så har jag kollat att jag bytte kupéfilter och luftfilter förra året. Eller det är 10 månader sedan. Så det kommer jag inte byta den här gången. Utan jag byter dem varannat år ungefär. Man kan öppna och titta. Men vi börjar med att hissa upp bilen och tappa ur oljan. Så får den stå och rinna medan vi går runt och kikar lite under bilen. Kolla läget där. Och det är bra om bilen är varm när man tappar ur oljan. Självklart måste den här kåpan bort och den sitter med några torkskruvar här runt om. Sen är det bara att lossa på oljepluggen. Och till det har jag ett ganska smart verktyg. Som ser ut så här. Det är en magnet med en liten klack på. Som gör att man kan sätta den på muttern. Och skruva den. Och så slipper man även att tappa den. Så.
Nu sitter ju pluggen kvar här på magneten. Så nu får du stå inne här ett tag. Så det man kan göra är att man ser över avgasrör, ljuddämpare, upphängningarna och skarvarna. Avgasröret ser bra ut, det är bara att kolla på karossen lite med. Alla bränsleledningar, följa dem så långt man kan med ögat. Ta en kik, bromsledningar med. De ser fina ut. Även såna här plåtar som kan sitta lite överallt. Värmeplåtar. De brukar kunna bli ganska konstiga missljud utav och låta mycket, så knacka runt i lite och bara se så att de hänger där de ska och sitter fast som de ska. Kan vi även ta en kik på stötdämparna. Se så att det är inga läckage på dem. Att fjädrarna är fina. Sen tittar vi även på bromsåksmotorn där till parkeringen. Ser väldigt fint ut. Vi har ju även lite bromsslangar där. De kan man böja lite på och se så inte de har börjat fukta eller spricka någonstans. Liten allmän översikt bara så att det inte är någonting som inte är som det ska. Och den kollen gör vi på alla hjul med bromsslangar. Kolla läget. Stötdämpare. Stötdämparna fram kommer vi att kontrollera från utsidan sen. Så där då var oljepluggen på plats igen. Och rakt upp här bakom kylaren sitter oljefiltret. Och vi behöver ta loss en elkontakt där. Eller ett fäste för en elkabel. Här uppe sitter då filtret och jag har servat rätt så många sådana här utan att tänkt på, utan jag har klagat lite på att det blir sånt jädra oljespill här när man tar loss filtret underifrån. Men här då i mitten så har vi en mindre mutter att dra på och det är en dräneringsmutter för filtret, så vi tömmer filtret på oljan innan vi tar den. Det stora huset med den stora muttern här. Så det går riktigt smidigt nu när man vet om det. Men tänker man inte på det så kanske man inte upptäcker den här dräneringsskruven som är här. Så vi ska lossa den lilla först, dränera filtret. Och sen lossar vi den stora som är storlek 32. Och ska vi byta insatsfiltret. Och här då så har vi den lilla dräneringspluggen. Och sen när det har runnit färdigt så tar vi helt enkelt bort det stora filterhuset. Då har vi alltså avtappningspluggen, filterhuset och filtret. Nu ska vi med ett nytt filter, men innan det så ska vi byta de här packningarna som sitter. Så här sitter en packning, en O-ring och det sitter även en O-ring längst ut på dräneringsskruven. Sen tycker de flesta att man ska ha lite olja på den nya O-ringen. Så det är bra att göra. Och även den lilla O-ringen.
Och nu sätter vi helt enkelt ihop pluggen först. Och ingen del av de här ska dras hårt utan lite lätt. Ser vi till och med att det ska dras 25 newton. Det är inte alls mycket. Men det kör man på känsla. Men 25 newton är ju väldigt, väldigt lite. Sen tar vi vårt filter. Med denna sidan ner i huset så. Och den öppna sidan ska vara uppåt. Så där. Klickar i. Så nu är det bara att föra upp det här. Och sen skruva åt den. Och inte alls för hårt. Så när det nya filtret är på plats så får vi inte glömma att sätta tillbaka fästet för elkontakten där. Sen torkar vi rent ifall det har runnit lite olja. Torkar vi rent det och sen går vi vidare under och kollar framvagnen underifrån. Och det jag kikar på då, det är alltså drivlinan ifrån växellådan ut till hjulen. Så har vi gummibälgar här. Och de ska vara hela och fina och de är fyllda med fett så man ser ganska så snabbt om de har brustit eller börjar läcka. De ska man kika att de är hela och fina. Så vi har en ute vid hjulet och sen har vi även en här inne mot växellådan. Likadant på andra sidan har vi en lite kortare drivaxel som vi även kan spana in. De ser hela och fina ut. Så där, jag hittar inga läckage. Alla slangar är bra, bränsleledningarna är jättebra. Allting ser fint och fräscht ut. Avgasröret hänger fint. Så nu sätter vi upp den här kåpan igen. Sen ska vi hissa upp bilen. Så den står med hjulen i luften och sänka ner lyften. Så ska vi klämma och känna lite. Så nu är bilen på lyften med alla hjul uppe i luften. Och det vi letar efter nu, det vi kikar efter, det är först att vi kikar in bromsskivans skick. Hur den är. Och på den här bilen är den jättefin. Inga problem. Sen får vi kika in lite snett här. Rakt ner och kika på bromsbeläggen. Och det ser jättebra ut här. Det är mycket belägg kvar. Och de har slitit jämnt och fint på skivan. Vi har ingen rostkant att tala om. Annars kan det bli väldigt mycket rost längst ut på skivan. Där det kommer först. Men det här ser jättebra ut. Och då snurrar vi lite på hjulet. Samtidigt som vi håller uppe i fjädern. Så vi gör det att lägga an två fingrar på fjädern så här. Ett lätt grepp. Medan vi snurrar på hjulet. När man snurrar på hjulet och man känner små, små vibrationer uppe i fjädern. Då kan det vara dags att börja tänka på att byta hjullager här. Och här måste man ha en viss fingertoppkänsla. Så lägg bara lätt handen och kläm åt fjädern. Lite lätt och sen snurrar du på. Men här är det inga vibrationer alls. Så det känns bra. Sen ska vi även ta och känna lite på styrlederna. Och då tar man bara ett stadigt grepp så här. Juckar. Så här. Smått. Och känner efter några glapp. Och det är viktigt att rattlåset är ur när man gör detta. Känner ingenting. Sen får vi även känna likadant fast upp och nere här. Så då tar vi tag så istället. Känner. Inget glapp alls där. Jättebra. Sen om vi viker undan däcket så här. Så kommer vi åt mycket bättre att kika på insidan. Och då ser vi bland annat damasken mycket bättre. Och då kan vi se den hela vägen genom att snurra på hjulet. Så
Sen tar vi även en shake på stötdämparen här och fjädern. Se så att den ligger rätt och är hel. Så att det inte är några läckage eller någonting. Men här ser det jättebra ut. Mönsterdjup även. Jag tittar ju bara med synen, men börjar de bli dåliga så kan man ju mäta. Men de här är jättebra, jättefina. Samma procedur här bak egentligen. Titta på skivan. Titta på beläggen. Ser jättebra ut. Sen ska vi givetvis kolla däcktrycket runt om. Och på många folkvagnar så står däcktrycket innanför tankluckan. Här står det på B-stolpen innanför förardörren. Men man kan även hitta det i sin handbok till bilen, instruktionsboken. Så, då har vi öppnat huven och bilen är på backen igen. Och så här får det ju inte se ut. Väldigt massa löv och grenar. Så det plockar vi bort. Och jag ser nu att den här bilen skulle verkligen behöva en motortvätt. Men det är inte där vi gör just nu. Nu är alla löv borta och det är dags att fylla på olja. Och jag har rekommenderat den här hemsidan innan, men jag kan göra det igen. OKQ8s oljeguide. Man slår in registreringsnumret, sen får man fram volymer på motor, växellåda, kylsystem, precis allting. Och även vad det ska vara för olja. Den oljan de rekommenderar behöver man inte ta, utan det går lika bra att kolla instruktionsboken. Men det är ett väldigt lätt sätt att hitta volymen i alla fall, hur mycket olja det går i. Det är bara att ta upp telefonen, gå in på OKQ8s oljeguide så hittar ni rätt direkt. I den här bilen som är en 1,6 TDI diesel så går det i 4,7 liter. Just dieselmotorerna med partikelfilter så är det väldigt känsligt vilken olja det är. Så det är noga att kolla upp vilken olja det ska vara. Sen kan det ta en stund innan oljan har hunnit rinna ner. Men nu borde den ha gjort det. Sen kan det vara så att det är fullt på stickan här nu. Men vi har ju ingen olja i filtret än. Så att även om stickan indikerar att det är fullt så måste man starta upp bilen. Låta den gå i några sekunder och sen kolla oljenivån igen. Det är ofta man behöver fylla på efter att man har fyllt upp filtret. Här har vi precis full sticka. Då tar vi och startar upp bilen. Och här skulle vi behöva lite mer olja. Jag hällde faktiskt bara i 4,5. Så att det stämmer rätt bra. Vi ska ha en liten slurk till. När vi är nöjda med oljenivån på stickan så kan vi gå vidare till kylarvätskan. Och det finns ofta streck på behållaren. Min och max. Här ligger den perfekt mitt emellan min och max. Och här ska man vara försiktig, för nu ska vi öppna locket här. Och är bilen varm, då är det tryck i det här systemet. Så att det är bra att vänta med det här till det allra sista. Vi gör så. Att vi öppnar så, försiktigt. Sen finns det lite olika sätt att mäta vad den här glykolblandningen klarar i minusgrader. Jag brukar använda en sån här. Men det finns även lite enklare och billigare varianter. Någon typ av flytboj. Så man suger upp lite glykol här i röret. Och sen flyter den här då olika högt och lågt. Beroende på koncentrationen mellan vatten och glykol. Så den är lite enklare, men jag gillar den här modellen. Då suger vi bara upp lite med pincetten. Stryker på här. Och där ser vi då minus 40. Så det här är jättebra. Det går knappt att få en bättre blandning.
Sen ska jag även ta och kolla till på bromsvätskan. Det kan vara lite svårt att se för den sitter oftast väldigt dumt till. Men det är att lysa ner här och likadant så har du en min- och maxnivå. Och det ser bra ut. Den ligger perfekt mellan min och max. Så där. Det var enligt mig en vanlig grundbasservice. Självklart ska vi fylla upp med spolarvätska fullt. Kolla alla lysen. Om det är något annat som behöver anmärkas så gör vi det. Man ska även byta bromsvätska. Intervall. Det är lite olika från bilmodell till bilmodell och märke. Men varannat år eller tredje, fjärde år så ska man göra det. Man ska även byta dieselfilter. Men det här är en lättare service. Just den här inspektionsservicen tycker jag gott att jag har klarat. Jag kanske har missat någon punkt men jag känner mig rätt trygg med att bilen är i bra skick. Har man lite fart i kroppen och gör det här under ett svep i rätt ordning så går det att göra otroligt fort. Liksom och bara tuta och köra. Man kan dra ut olika lister, checklister. Så att antingen så gör man det här i lugn och ro. Speciellt då om det är första gången man gör det här. Kör igenom bilen men sen kommer det här i ryggraden att det är inga problem utan vi kikar här, här, här. Man har ju varit med om säkert massa fel på ens egna bil. Kanske man ska kolla det på om man har bytt bil eller om det är samma bil så kan man hålla koll. Samma ställe för det är oftast de här svaga punkterna som damasket i drivaxlar, bromsslangar, avgasupphängningar. Sådana här små grejer som hittar man dem innan de brister helt så är det mycket lättare att planera reparationen. Reparationen kanske man kan göra direkt innan någonting har gått av eller gått sönder. Och sen finns det en hel del pengar att tjäna på att göra det här själv. Så är man trygg med sig själv och man lär sig även känna bilen så då blir man ju trygg själv. Då vet man lite vad det handlar om man gör en sån här kontroll själv. Nu ska vi givetvis inte glömma att fylla i serviceboken och släcka servicelampan. Och det ska jag visa hur man gör nu. Så, medans man håller inne tripp-nollställningen så ska man dra på tändningen samtidigt och hålla inne den tills det kommer upp en bekräftelse på vad man vill göra. Återställa oljebyteservice. Så trycker man bara. Service återställd. Inspektion om 365 dagar. Ett år. Så, perfekt. Hoppas att ni gillar det här klippet. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så syns vi nästa vecka. Hej då.